la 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 la. Tjena och välkomna tillbaka till Alkoholist TV. Nu är det midsommarafton här i Sverige. Jag vet inte, kommer hem från en jävla pass. Jag ska ta med fan jobba allt på den jävla högtiden. Jag fattar inte. Och att det är som emot liksom, planeringen. Så ibland, det är bara om någon gång kan jag flytta på. Jag kommer dricka någon jag har druckit tidigare i år. Och det är en möjlig vis. Nej, men så, nej, men jag gjorde den här resan Sverige runt på 80 öl som jag ska fortsätta göra snart. Det här är Göjebult och jag skulle nog säga hittills det här är den bästa ölutgift i år. Jag bara älskar den här. Bara, det var vintern när jag drack den. Det var en sån här fruktig jävel som var jättegod. Så jag vill köra den igen helt klart på en ny, så här, ny video. En amerikansk pale ale bryggd på hantverksmässigt vis på vår gård i Barsele, mitt i Lapplands skoga. Rent vatten, frisk luft och en fantastisk natur är vår inspiration. Släng in en nypa nådens envishet så blir det karaktär på riktigt. Göjbet är ett norrländskt uttryck som används för att beskriva något som gör något tokigt eller galet. Hantverksmässigt bryggt och tappat på flaska i Barsele, Storumans kommun. Gårdsbryggeriet 65. En. Oj, skumkrona, väldigt smidigt. Jag hoppas att den går lite snabbt här nu tror jag. Jag tycker det är en bra färg, det är lite mörkt men det är inte så här Newcastle mörkt utan det, man ser att det är det som är pale ale och att den är opastöriserad och behaglig i sin färg rent som den ser ut och är. Mm. Jag minns det. Ja, och som ni ser så har jag flaggan här i dagen till lära. Midsommarafton. Maltig smak med tydlig väskainslag av sirapslimpa, torkade aprikoser, passionsfrukt och skal. 5,5% och det är 31,90. Glad midsommar på er, gossar. Nu ska vi inviga den här. Ja, maltigt. Men det behöver inte vara så jättemaltigt, men det är väldigt fruktigt också. Väldigt så här skogigt. Skogsigt. Ja, lite maltigt. Lite mörkare än vad jag minns den riktigt. Men det kanske passar bättre om det är lite maltigare. Så att det är mörkare känslan när jag drack den vintertid. Men för mig är ju en apa en riktig någonting man dricker på sommaren som nu trycka på liksom. Den har en liten karaktär som jag gillar, den är mysig. Jag tror jag försöker leta efter den där bra känslan, jättebra känslan jag hade förra gången jag drack den. Och det är lite dumt att jag kanske har hypat, men den är god, den är väldigt god. Och det blir lagom där med 5,5% också. Det ska vara bra att vara med. Jag vet inte om jag hittar mer här. Ja då. Mm, en liten slutsedimentskvätt. Ja, men det var schysst. Det ser ut klämmen där. Ja. Jag har en väska som gör att den... Jag vet inte om bäskan som tonades ner vintertid. Jag var bara så glad att jag hade... Och jag älskar etiketten.
också. Jag tror att jag har flaskan kvar sedan tidigare. Nej, kanske inte. Nej, men jag tycker om den. Ja, jag vet inte vad jag ska säga, men egentligen jag har den här lite sirapsimpa-stuket också, absolut. Det här är absolut också, möjligt. Men, och det känns att de tar inspiration från naturen som de beskriver. Och det är ju här till mina rent vatten. Vem fan har inte rent vatten uppe i Norrland? Det är ju så det ska vara. Så det är bara så går det ungefär sin jämtlands begrepp som tar vatten från pilgrimkällan. Där måste vara rent. Jag hoppas att det är totalt rent där. Och så här, direkt från naturen. Och det är det jag uppskattar med det här. Så ja. Det får toppbetygen då. Det har ju gått ett halvår och tappat lite och så vidare, men den är fan, den är speciell för mig, den är en personlig favorit, så att jag tänker inte ändra betyget. Det är 5 av 5 faktiskt. Jag tror att nu när jag sitter och det blåser mer, jag tror att det ska vara mer passande, solen bara la sig på här och bara sköljde ner lite, men den är i och för sig ändå inte så pass ljus i sin touch för att få den friskheten heller. Men jag tror att den klarar av den då att svalka mig när jag väl behöver. Så toppbetyg, 5 av 5. Jag brukar inte, ungefär som på kärlek. Det är de två som är topp, historiskt. Så, jag vill sommar på er. Skål på gossar.